Hej! I den här videon visar jag tonen C på trumpet, ettstrukna C. Då trycker man inte ner någon ventil, man blåser lös luft och har en mjuk munställning. Det låter så här. Ett exempel på hur det inte ska låta. Här så här, om man har för lös luft. Måste ha tillräckligt hård luft.